Många frågar mig, är scenen hela ditt liv? Nej, mitt liv, den gick ju inte så bra. Men scenen är inte hela mitt liv. Visst tycker jag om att ha klackar på mig. Och guld i öronen och diamanter. Och klä mig i fina klänningar. Men när jag står nere i Hovmantorp och man har gödsel upp över öronen, då känner jag att jag är hel. Att jag är en människa. Då känner jag verkligen mig som the girl. Ja, the girl. Det gick ju käpprätt åt helvete. Så den ska vi lyssna på nu.